Tjena, här står jag med en av våra nyheter från Hikmikro. Det här är Hikmikro Alpex 4K. Där har vi en laseravståndsmätare som kommer inbyggd med produkten. En 4K-sensor, 26% större bildskärm än föregående modellserie. Vi har också möjlighet att skruva ett lock och stoppa in ett helt extra 18650-batterienheten för extra batteritid. Vi pratar runt 11 timmar i batteritid. Produkten finns just nu på Bearplay Shop.